Linda Hallberg här. Idag så har jag en gäst. Hej! Jag är egentligen gäst hemma hos henne. Men hon är min gäst i Banger Beauty. Hej! Klara Henry. Hej! Eftersom det är Halloween så ska jag göra en så här, sista minuten Halloween sminkning på Klara. Jag hade egentligen inga direkta idéer förrän nu kom jag på vad jag skulle göra. Så att jag kommer att improvisera ett, vad ska man säga, ett utstuckat öga som är ihopsytt. Ouch. Det kommer inte göra ont, jag lovar. Skönt. Bra. Det ser så äckligt ut. Till min hjälp så kommer jag att använda, jag tog den där snindor och boken vägen. Där! en vax som jag kommer att liksom bygga upp lite extra hud med. Och sen så kommer jag att använda flytande latex. Och jag kommer använda filmblod. Jag kommer använda blodpasta. Den här är jättefräsch, jag vet, men ja. Och sen så kommer jag även då använda kanske då lite tandlack för att bara äckla ner. Hur går sånt bort sen? Det går bort med... jag vet att man ska, om man dricker alkohol med, så här, med sånt här så försvinner det. Okej. Okay. Men det går att gnugga bort, ja, så det är inga problem. Vi kör igång. Okej. Okay. Så ska jag se hur jag ska lösa det här. Men jag ska i alla fall lägga typ lite papper över ögat för att jag vill inte att hon ska få in massa konstiga saker i ögat. Helst. Det vore skönt om jag sa. Nej, jag tycker. Du säger det. Så, jag kommer liksom, nu kommer det här flytande latex luktar ganska äckligt. Okej. Okay. Och man ska alltid kolla innan om man är allergisk mot det här. Så jag litar på dig nu, Klara, för att du sa att... Jag sa att jag inte var det, men jag har inte sett, så jag... Du får gärna hålla den där så länge. Okay. Jag har glömt att köpa svampar, så att jag kommer använda pärls istället. Men det, man får ta vad man har, så att säga. Så tar du bort den där lite. Mm. Så kommer jag att dutta. Och när jag kommer nära din näsa så kommer jag säga att du får typ andas med munnen och vice versa. För att det här inte är gött att andas in. Okej, okay, skönt. Nej, det är inte skönt. Ja, jag fick det i ögat. Nej, det fick du inte. Jo, jag fick någonting i ögat. Du får blunda för att det sticks lite grann. Ja, kanske det var nog det. Du fick inte det i ögat, okay. Men det känns som att man får det i ögat. Okay, men du har inte fått det i ögat, I promise. Jävlar vad det stack till. Du var verkligen bara... Ja, nej, men du fick det inte i ögat. Okay. Man blir lite rädd i ögat. Så nu ska jag ta den här leran och bygga upp lite runt ögat så att det ser ut som att en inhålning, tänkte jag säga, en grop liksom. Äckligt. Jag insåg precis att jag sitter och klamrar mig fast vid min stol här bort. Vad är du rädd för? Nej, men jag tycker det luktar så illa. Jag kan knappt hålla upp mitt andra öga för att det sticker så mycket i den. Jag tycker att jag är superallergisk. Ja, jag gav... Du varnade mig, så jag får nästan skylla mig själv. Ja. Har du spelat badminton i mörkret någon gång? Nej, det har jag inte. Det har jag gjort, det heter... Vad du heter någonting? Ja, det heter inte, det är en speciell sport liksom. Att det, nej, men... det är typ neon... Oj, vad sjukt. Badminton. Nu får du blunda. Mm. Jag ska limma på lite grejer till här. Okay. Och hudlim, eller mastix som det heter, det kan man sätta på. Det är vattenlösligt. Så det tvättar man bort med vatten. Varmt vatten. Och det kanske inte går bort så här på en gång. Utan man får tvätta lite grann. Men det går i alla fall bort med vatten. Det luktar lite hostmedicin. Jaha. Jag brukar inte ta hostmedicin faktiskt. Så jag kan inte riktigt, så svara på det. Jag brukar inte ta det, men jag får så här skarpa vibbar från när jag var barn. Och inte vilja ta det. Jag gillade hostmedicin när jag var liten. Sådana flytande hostmedicin. Tycker jag var gott. Så kommer jag att liksom fylla hela det här hålet man säger med blodpasta. Lite kvävligt och gössigt sådär. Och du ska sy ihop det sen? Alltså, jag kommer inte kunna sy ihop det, men jag tänkte att jag ska sy så att det ser ut som att man har försökt sy ihop själva hålet liksom. Okay. Jag tänkte att jag skulle göra. Så jag kommer få använda lite latex till, för latexen gör ju så att det liksom blir som en hinna över. Och då blir det som en, det är lättare att sy det. Man skulle kunna göra så med båda ögonen, men det skulle bli fruktansvärt jätteäckligt faktiskt. Det är svårt att se någonting överhuvudtaget. Ja. Okej. Det har faktiskt blivit. Äckligt. Ja, men.
Så, nu ska jag i alla fall ta lite mer av latexen. Så nu får du liksom blunda. Mm. Igen. Du kan blunda med båda ögonen. Yes. Bra. Behagligt. Jag kommer bara lägga det så här, bara för att när jag ska sy i själva vaxet, så vill jag liksom inte att den ska gå sönder. Eller spika. Ja. Bra. Jag lägger upp till min roll nu som enögd. Gör det. Du menar att man får dåliga luft bara för att man är enögd? Mm, jag har rörd. Ja, det är det. Jag tänkte att vi skulle göra lite så här zombieaktigt sak. Man kan ju också sticka in någonting i det här så att det ser ut som att du har någonting i ögat. Det kan vi faktiskt göra. På tal om att sticka in, jag måste visa en jätterolig bild som lite någon. Jag googlade olika töjningar. Aha. Och så hittade jag den här skärmen. Mannen. Alltså gud. Han har stuckit in två knivar i sin näsa. Vad i helvete? Det kan man göra. Ja, men helt fantastiskt. Shit, vad sjukt. Det var typ det sjukaste jag sett. Det var typ det som kom upp på mitt huvud när du sa vi kan sticka in någonting i ögat. Jag bara, okej, vi gör det. Jag tänkte att jag skulle börja sy nu. Okej, det var läskigt. Nu kliar det i mitt öga också. Ja, det är kört. Ja, det är inte ens att tänka på. Du får inte. Nej, jag ska inte. Det var extremt kletigt måste jag säga. Extremt kletigt. Fantastiskt. Jag har lite hål där, men det gör inte så mycket. Det här syns inte så mycket då. Sygrejen. Eller inte då? Ja, precis. Vi skippar den och gör något annat istället. Okej. Okay. Det här känns väldigt ovanligt. Trevligt. Du kan ha fått den här i liksom. Ja. Man kan sticka ner den. Typ. Så. Snyggt. Eller hur? Ja. Innan jag ser ut den. Nej. Det känns ganska behagligt. Den sitter kvar där, vad bra. Jag trodde att den skulle trilla bort. Varför har du inte sådana? Jag vet inte. Det är någon nagelgrej tror jag. Det är så som alltid finns med i sådana nagel. Ja, som man inte vet vad det är för någonting. Aning om man ska göra med den. Det är spännande då att du håller på med så mycket. Du har så mycket olika produkter och olika penslar. Jag är inte jättebra på naglar. Inte ens du vet. Nej, men jag tittar inte ens vad det var för någonting. Nej. Men det är säkert en sån där som man tar bort nagelband och grejer med. Sådana där har jag inte koll på riktigt. Naglar är jag inte så bra på faktiskt. En nagelband är ju lite äckligt. En liten nagelband. Jag är inte alls bra på. Jag brukar få skäll av min nageltjej att jag är så himla dålig på naglar just. Så, okej. Men då ska jag bara börja och äckla till det lite. Äckla på? Du får titta upp. Nu ska du få göra en grej som du kanske kommer tycka känns jättekonstig. Mm-hmm. Du ska få liksom forma din mun så här. Så för att det ska måla över dina läppar så att de blir lite skrynkliga. Mm. Jag tänkte jag ska göra det lite vit på ögonbrynet. Okej. Okay. Och jag använder bara fet smink till det här. Egentligen inte så mycket annat, någon annan makeup. Så, nu ska jag ta lite blod. Mm. Och det här blodet, det är sirapsbaserat. Så man kan äta det om man vill. I alla fall ha det i munnen, om man känner för det. Det här kan droppa lite, så att jag vill inte att du ska ha ditt huvud så, utan snarare, ja precis, du kan sitta vanligt. Okej. Så ska jag försöka och inte droppa ner det någonstans. Helt enkelt. Det vore uppskattat. Ja. Nu tar jag min skäggsvamp och duttar ut det här. Nu lägger jag lite svart bara för att få lite mer djup. Ja. Svart är kanske en jättenaturlig färg att ha på ett sår annars, men
Bara för att få lite mer djup i det så kan man lägga lite svart. Det ser lite karbulent ut. Mm. Det gör det. Så, någonting. Du ska få lite tandlack också. Oj, vad gott. Så nu får du liksom blåsa dina tänder torra, eller så här. Det här är gott. Nej, det här blir så här, det här är lite nikotin i gult. Typ. Oj, det luktar. Ja. Det luktar gott. Oj, det sticker lite också. Nej, för lite, har man vita tänder, den här var svår att öppna. Den skit vi. Ja. Har man vita tänder, egentligen ska man, jag har haft sånt här ögonblod också som man lägger i ögat för att ögonvitan ska bli röd. Det finns ju faktiskt också. Kan jag använda mig? Jag känner att det är torrt. Om du känner att det är torrt så kan du göra det. Så, då ska jag bara... Det var äckligt, det känns som att man äter jättemycket chips och det är bara lagt sig som... Ja, det blir som en yta, det är inte alls skönt. Men det går bort med typ tandkräm. Ja, det är det. Det är ingen fara på taget. Lite bananlack nästan. Fast äckligt. Ja. Bananlack är inte gott, tycker du? Nej, det smakar konstigt, men det är ju den känslan liksom. Så, om du vrider på huvudet lite. Mm. Jag har inte gjort så mycket på den här sidan, det känns jättetråkigt, men det kanske ska vara så. Det är alltid lättare att göra en sån här makeup om man har en story bakom den. Det är det faktiskt. Ja, det är mycket, mycket lättare att göra om man har en story liksom att amen, nu har vi den här storyn, nu har du blivit stucken i ögat av en galen brud med en nagelgrej liksom. Mm. Och då, ja. Då blir det så här. Och då blir det så här. Mm. Ja, nej men alltså, jag tror inte jag ska göra så mycket mer egentligen. Nej. Vi ska inte overdo this, men du är skitsnygg. Tack. Jättevacker. Så nu står Klara för att se sig själv i ansiktet. I spegeln heter det. Så jag tvättar mina händer så kan jag ställa spegeln där. Åh jävlar! Åh fy fan, mina tänder! Nej men oväckligt! Och jag ser inte ingenting för att jag är helt blind, men oväckligt. Fan vad obehagligt. Nu tar jag bort den här. Oh shit. Nu tar jag... Varför är det inte här med den ikväll? Jag är så här. Ja men ja. Nej, ni får inte glömma att kolla på videon när jag sminkar Klara till kille. Yep. I hennes kanal. Mm-hmm. Som jag kommer länka här nere. Jag klickar här. I beskrivningen kommer... Den är imponerande tycker jag faktiskt. Ja, i beskrivningen kommer jag länka Klaras kanal också. Mm. Och ja, ni gillar klippet, prenumerera på Banger Beauty, prenumerera på Klara. Kommentera så, vad ni tyckte. Ja, det måste ni göra. Och så syns vi nästa vecka, inte vi, men ni kanske också syns, men vi syns också nästa vecka. Ha det så bra! Hejdå!